Hej, en väldigt förkyld Ella här och välkommen till min YouTube-kanal. Och välkommen till ännu en ASK-problemlösningsvideo. Killen jag är kär i vet om det. Jag frågar vem han gillar men han svarar inte. Han ger typ tecken på att han gillar mig men är inte säker, vill veta. Min kompis är jobbig när det gäller detta. Hon pressar mig att fråga honom. Snälla Ella, vad ska jag göra? Jag vet själv från när jag var lite yngre och om den man gillade frågade om man gillade den personen, om du förstår vad jag menar, så var det inte som att man erkände och bara ja, det är dig jag gillar, utan man var ju lite spela svår och lite sådär. Så att jag tror absolut att han kan förneka att han gillar dig men gör det egentligen. Och jag tror att det är någonting som kommer komma fram eftersom att han vet att du gillar honom. Så låt honom ta lite tid på sig och liksom, när han är beredd och ta första steget så kommer man göra det om han känner som du gör. Hela, jag har så otroligt svårt att lita på folk. Speciellt mina bästa vänner. Jag har 5 bästa vänner. Jag litar på 2 av dem men de andra berättar alla hemligheter. Vad ska jag göra? Vill kunna säga till dem vem jag gillar. Då slipper jag hålla det inom mig. När han är så gullig. Haha, hjälp. Om jag hade varit i din situation så hade jag konfronterat dem. Jag hade sagt att jag vågar inte berätta hemligheter för er längre för att jag vet att jag har kommit ut tidigare. Och det skulle göra att de får en liten tankeställare. Men om det är så att du inte riktigt vågar konfrontera dem, du vågar liksom inte riktigt ställa dem mot väggen och indirekt berätta att de sårar dig när de berättar dina hemligheter. Testa då att säga att du gillar någon annan och om det kommer ut så kan du konfrontera dem då och säga jag skojade med er när jag sa det där för att jag skulle kunna se om jag litar på er. Och då blir det verkligen att ställa dem mot väggen, men då är det de som får ta smällen. Då slipper du liksom bli syndabocken. Det är i alla fall mina 2 vägar, men absolut helst prata med dem och säga att jag vågar inte säga hemlighet till er längre för ni har berättat det tidigare. Hej Ella, jag behöver hjälp. Min kompis gillar en kille och killen gillar henne. Jag har länge gillat han och även sagt det till min kompis. Men nu tror jag det snart kommer bli tillsammans. Vad ska jag göra? Tack för det. Du har 2 val. Endera så säger du till din kompis, påminner din kompis om att jag gillar faktiskt också den här killen. Och då har du någonting att säga till om. Eller så biter du ihop och låter det ske liksom. För att om inte du säger någonting till dem innan det sker så har inte du någon rätt att säga det sen heller. Sen tycker jag att det är taskigt av din kompis som hon faktiskt är medveten om att du gillar honom. Att hon själv liksom tänker bli tillsammans med honom eller vad man ska säga. Men det är hennes problem. Sen du har 2 val. Säga någonting och du har en rätt att säga till igen. Eller inte säga oj, förlåt. Eller inte säga någonting. Och då får du inte säga någonting i hela det förhållandet. Förlåt för att jag pekar fucking mot dig. Det var inte meningen. Hej alla! En tjej som jag var tillsammans med gjorde slut med mig fast det var jättelänge sedan. Och nu vill hon vara tillsammans med mig igen och jag har inga känslor för henne. Och hon har skickat jättemånga sms. Snälla bli min igen, snälla. Vad ska jag göra? Tack för svar. Jag tycker att du ska svara henne precis det som du skriver här att du känner. Svara snällt att jag är ledsen. Jag har inga känslor för dig längre. Vi hade det jättebra ihop, bla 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 bla. Gör henne lycklig utan att lova för mycket. Och få henne att sluta skriva det här. För så länge du inte svarar så kommer inte hon sluta skriva. Hon vill ha ett svar. Ge henne ett svar. Hej, jag och min flickvän har varit tillsammans ganska länge nu. Och jag älskar henne. Och jag är rätt säker på att hon älskar mig. Men det finns ett problem. Hennes kompisar är väldigt taskiga mot mig. De säger att jag är ful, äcklig och att min flickvän borde göra slut med mig. Vad ska jag göra? Jag tycker att du ska prata med din flickvän och säga att du inte tycker att det är så roligt att hennes kompisar snackar skit om dig. Och be henne säga till sina kompisar, för det är hennes kompisar som är taskiga mot dig. Och hon borde också tycka att det inte är så himla snällt av de kompisarna att vara så taskiga mot dig. För jag tycker kanske inte att du ska ta upp en fight med de kompisarna, för då kan det bli så att hon liksom väljer kompisarna för dig för att kompisarna tycker om dig ännu mindre eller någonting sånt. Utan prata med din flickvän. Om ni har ett bra förhållande så borde det fixa sig. Hej Ella, är det fel att vara tillsammans med en kille som går i samma klass som en och som är några månader yngre? Tjej 13.
Jag ser inga problem med det. Jag tror att det är ganska vanligt att vara tillsammans med folk som går i samma klass. Tänk bara på att vara snälla mot varandra. Och att ge varandra fritid. Så att det inte blir så att man hänger hela tiden i skolan och hela tiden på fritiden. Utan att man får lite tid isär också. Jag är en 13-årig tjej från Skåne som har ett kärleksproblem. Jag är kär i en kille och han är kär i mig. Men vi vågar inte göra någonting. Vi har varit flera gånger och vi vågar inte ens krama varandra. Han vill bli tillsammans och jag vill verkligen bli tillsammans med honom. Men vi är så fega. Vad ska jag göra? Jag tror att ju mer tid ni spenderar tillsammans, ju mer säkra kommer ni bli tillsammans och ju mindre fega kommer ni bli. Så jag tror att i ert fall så behöver ni helt enkelt ge er tid. Och eftersom att båda är med på det så borde det underlätta. För då vet ni ju att båda gillar varandra. Ja, men då kan ni ju sakta men säkert ta er närmare varandra. Och om ni inte vågar prata om det, smsa om det och säga liksom... Men helt enkelt bestämma att ska vi pussas ikväll? Jag vet inte, det kanske hjälper. En del kanske hjälper för, en del kanske inte hjälper för. Men jag tror att det kan vara en väg. Jag får testa er fram. Och det är inget fel att ta det långsamt liksom. Men eftersom att båda är intresserade av varandra så vore det ju synd att liksom bara ge upp bara för att ni är för fega. Hej! Jag höll på med en kille under en tid och nu har jag fått reda på att han samtidigt höll på med tre andra tjejer. Vad ska jag göra? Jag tycker att du ska skita fullständigt i honom för han verkar inte vara någon trevlig typ. Det var allt för den här videon och innan jag säger hejdå så tänkte jag uppmana er att gå in på Instagram och anta utmaningen Pop to Stop. Den går ut på att blåsa upp en ballong för att symbolisera hur jorden kommer bli om det blir för mycket koldioxid. Do it! Vi ses snart igen!